touch, we break. Make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least it was worth the try. At least it was worth the try. At least it was worth the try. Idag och klockan är just nu 7:45. Vi har spelat äventyrs minigolf, varit i stan och käkat glass, sen så käkade vi lunch i stan och sen var vi och badade, som ni såg hoppade från hopptornet, och sen drog vi tillbaka till stan och tog en frappe från Espresso House, och nu är vi hemma och ska snart äta hos farmor. Vi ska äta grillat. We touch, we break. Make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up. Nu filmar den dig. Ja, ni ser. Jaha, håller man den så här? Ja. Då ser man inte sig själv. Jo, det gör det. Gud, vilken bra kamera. Ja. Så här skulle telefonen vara. Jag vet. Vad sjukt. Well, we fell apart just in time. You say at least it was worth the try. At least it was worth the try. Nu är klockan 8:23 och vi ska snart få skjuts till tågstationen, så ska Amelie lämna. Nu har Amelie åkt för ungefär en timme sedan, tror jag. Klockan är 10:30, så hon åkte för snart 2 timmar sedan. Jag är hos mamma just nu, ska kolla lite på YouTube, för jag har inte kollat på YouTube på några dagar nu, och jag vill typ, ja, jag är väldigt trött. Vi gick upp i 7 idag för att hon inte skulle missa tåget som gick 8:48:47. Jag ska sen en dag käka lunch i stan, sen ska jag på lash lift. Yeah, I said it, I'm doing lash lift. Aldrig gjort det förut. Mina fransar och ögonbryn är färgade. Det har jag gjort massa gånger innan. Men lash lift, never. Så jag är skittaggad. Jag vill verkligen ha det och jag vill ha det så länge. Nu är klockan 11:18 och jag ska gå till stan nu och käka lunch, för att sen eyelash lift. Alltså gud, jag glömde bort vad det hette. Så jag är jättetaggad på det. Nu får ni en liten före. Så här ser det ut när jag har bara färgade ögonfransar. Jag har inte böjt dem, jag har inte någon mascara. Det är med bara lite färg. Nu är jag precis klar. Jag vet, jag tror inte man kan se så bra nu, men jag är faktiskt klar. Det tog 45 minuter att göra detta. Jag hade ingen aning om det, så det var första gången jag gjorde det.
så, det tog länge tid, jag tror det, men jag är så nöjd. Alltså det är så fint, jag ska visa bättre sen när jag kommer hem. Men jag är i alla fall jättenöjd. Nu väntar jag på mormor och ska vi köra ut till Maxi och handla lite. Nu är jag hemma från Maxi och från allt annat. Och så här blev ögonfransarna. Så här blev resultatet. Jag tycker att det blev väldigt, väldigt fint. Jag är så nöjd. Bästa beslutet jag har gjort typ någonsin. Alltså jag är så himla nöjd. Just nu är klockan 5:20. Jag tänkte snart att jag skulle ta och käka lite middag. Lite lätt bara. Jag tänkte jag skulle, vi köpte jordgubbar idag. Så jag tänkte jag skulle skära jordgubbar och lägga en skål och ta det med mjölk. You don't even know me like that. Are you past my time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring. Cause I'm nervous. It's you. Jag har käkat min lilla middag och fixat min ansiktsrutin, så tänkte jag att jag skulle avsluta den här vloggen. För nu med denna kvällen ska jag bara redigera och kolla på någon film eller någon serie. Och jag har visat er nog lite väl mycket av min redigering i de senaste vloggarna, så jag tänker att jag inte tar med när jag sitter och redigerar, för det är inte så himla kul att kolla på. Så, jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det får du som vanligt inte glömma att klicka på gilla-knappen, prenumerera och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video.